Hej och välkommen till familjefredag här på Flygvapenmuseum. Drakel har hunnit fundera mycket på det här med att bygga ett eget flygplan. Det första hon funderar på är hur du ska kunna starta och landa. Det behövs ju något som gör att flygplanet inte kraschar varje gång. Här på Flygvapenmuseum finns det många olika typer av landningsställ. Och Drakel ska nu titta lite närmare på dem. Den här maskinen har inget att landa på. Det tycker Drakel är lite konstigt. Men det här planet gjordes för att starta och landa på vatten. Ser ni att det liksom ser ut som en båt? Vagnen den står i. Den är till för att flytta planet på land. Drakel tittar sig omkring och där finns det ett annat flygplan som har något konstigt under sig. Det här planet, det kallas för flygfisken. Det kunde starta och landa på vattnet på magen. Men det kunde också landa på isen. Då behövde den skidor, som här. Men där borta, det där såg ännu mer spännande ut. Det måste jag gå och titta på. Det här flygplanet har något som kallas för flottörer. Det är de stora svarta sakerna under som gör att det också kunde starta och landa på vatten. Men Drakel vill inte starta och landa på vatten. Hon vill ju starta från land. Och då behövs det ju hjul. Som på det här flygplanet. Men cykelhjul med en skida längst fram. Det är ju lite knasigt. Men skidan sitter där för att det var så guppigt på de stora flygfälten förr. Så det behövdes för att inte planet skulle falla framåt. Idag är ju landningsbanorna asfalterade. Så då behövs ingen skida framför hjulen. Drakel har ännu mer att fundera över nu. Men ett par hjul, lite kraftigare än cykelhjul, det behövs definitivt på hennes flygmaskin. Att starta och landa på ett säkert sätt. Det är mycket viktigt. Nästa fredag så är det boktips med Drakel och Viggo. Ses då!